Vad då Adrian och frilanskollegan Elin Nordfeldt och refererar kring möjligheten att starta en egen designbyrå, en arbetsplats fri från diskriminering. Välkomna! Ja, jag heter då som sagt Elly Nordfeldt och jag är webbutvecklare och webbdesigner. Och jag är Adrian Palin och jag jobbar som grafisk formgivare främst med trycksaker, typ förpackningsdesign, logotyper. Yes. Och vanligtvis så jobbar vi då gentemot kund. Vi tar uppdrag för mestadels ideella organisationer, men vi jobbar också gentemot olika typer av kommersiella företag och så vidare. Men i det här projektet då så har vi haft möjligheten att göra ett projekt som vi ville utveckla. Och projektet handlar ganska mycket om att vi har sett att det finns en lucka vad det gäller tillgänglighet i dagligvaruhandeln. Att det är väldigt svårt för ganska många personer att ta till sig information på förpackningar när man är ute och handlar. Liksom. Mm, precis. Vi har till exempel pratat med Synskadades Riksförbund som har försökt fokusera på det här ganska länge men fått väldigt lite gehör liksom, för att se som inte en prioritering. Liksom. Man tycker till exempel att om någonting görs tillgängligt så kan det inte vara snyggt och sådana saker. Så därför har vi försökt utmana det lite grann med att ta fram en förpackning som både kan se så här kommersiellt tilltalande ut och samtidigt också förmedlar information på flera olika sätt. Mm. Och förpackningen är då en prototyp fortfarande, så att vi kommer ju att fortsätta vidareutveckla den. Så vi kan ju visa lite olika funktioner på förpackningen. Vill du berätta? Jag berätta. Vi har då designat en egen förpackning här som vi visar upp, som har en egendesignad kork som vi har, där vi har sett att det kan vara svårt att öppna korkar till exempel ifall att man har begränsad motorik i fingrar eller så. Så då har vi gjort en kork som man kan använda till exempel en penna eller en skaftet på typ ett bestick för att skruva av, som hävst, man kan sticka in den och få den som hävstång. Och vi har också information på förpackningen i både större stil och i punktskrift. Och vi har också tagit fram eller utvecklat ett webbsystem som man hamnar på om man läser in QR-koden som finns på förpackningen. Webbsystemet är utvecklat för att vara så pass så tillgängligt som möjligt, så att man kan till exempel med hjälp av talsyntes så kan man höra vad som finns i förpackningen, få det uppläst för sig eller i stor stil läsa det. Man kan också i systemet så kan man också ändra så här kontraster och få svart bakgrund och vit text eller gul text och så vidare. Men det är också en prototyp. Jag skulle tänkt att vi skulle kunna visa upp lite snabbt hur det funkar. Du kan hålla mikrofonen och du kanske kan, om det är något mer vi ska säga om det först. Yes. Ska vi se. Återuppta tågbär. Appar. Lån 23. Upside 1 av 6. Apps. Tänkte vi. Upside 2 av 6. Upside 3. Upside 4 av QR-kodläsaren. Nu öppnar vi en QR-kodläsare. Oj, vänta. Ja, precis. Där. QR-kodläsare. QR-kodläsaren. Har kopierats till urklipp. Öppna webbläsare. Flik sparad i Firefox. Öppna nu knapp Firefox. Ny flik. About blank laddad. Firefox. Laddar. Produkt Majority Premium havtorn och äpple laddad. Produkt Majority Premium havtorn och äpple. Majority Premium havtorn och äpple rubrik. Ingredienser rubriknivå 2. 70% äppeljuice, 30% havtornsjuice. Produktinformation rubriknivå 2. Färskpressad juice av ekologiska havtorn och äpplen 1 liter.
Majoritetsjuicer innehåller säsongens frukt och bär som odlats nära dig. Havtorn är ett superbär med stora mängder C-vitamin och antioxidanter. Ungefär så kan det låta. Så hemskt låter det hela tiden. Ja, ska vi... Ja, så det är det vi håller på med just nu. Vi hoppas att kunna få söka pengar så att vi kan vidareutveckla det här. Och ja, göra det tillgängligt liksom, så att det är implementerbart liksom, för ja, i stort. Liksom. Mm. Så nästa steg är typ att den ska testas av Synskadades Riksförbund och ja, att den ska liksom, testas och utvecklas vidare. Mm. Ja. Ja, tack för oss. Som vi ska ha senare. Det offentliga rummet är designat för ordning, regler, vuxna, trafik, men inte för lek. Dawn Wong arbetar i kreativa dialogprocesser med barn och stadsutveckling. Barn som leker på allmänna platser får höra att det är farligt och de blir begränsade. Men i Dawn Wongs praktik uppmuntras barnleken i det offentliga rummet. Dawn, är du här? Ja! En varm applåd för Dawn! Och en mikrofon till dig där. Ja. Dawn heter jag. Och jag driver Studio Vakt tillsammans med en arkitekt, Vicky Hofbauer, som också sitter här. Vi jobbar mycket med frågan om barn i staden och har mycket fokus på dialogprocessen med barn i stadsutveckling. Och när jag presenterar mig som barnkulturdesigner brukar det så att ingen har... tydligt aning vad vi gör. Ni kan försöka föra sig i hur vi jobbar med barn. Ni behöver inte säga. Ursprungligen kommer jag från Hongkong och jag flyttade till Sverige för 6 år sedan för att plugga på HDK, Child Culture Design. Eftersom jag hörde att Sverige är ett föregångsland när vi pratar om barns rättigheter. Så jag har mitt dröm att flytta hit. Det var inte lätt att börja jobba med barndelaktighet. Men jag har tur att få några uppdrag. Men då började jag upptäcka att jag kanske det låter vackert. Men ibland, barnens röst är inte viktigt prioriteras i stadsutvecklingsprocessen. Eller jag undrar om man gör det för att göra en ha en check på checklisten. Det är också ofta att vi hör att ni jobbar med barn, vad gulligt. Och vi leker med barn, men vi är egentligen jätteallvarligt. Vi pratar med hur kan vi inkludera barn i stan. Och det är ofta att det är för dyrt att tillåta eller underlåta lek i stadsmiljön eller det finns ingen plats. Ibland det finns plats att göra projekt, men det blir för farligt. Det är för farligt att hoppa, för farligt att springa eller kräta i offentliga rummet. Och till slut blir barn rörelsefrihet begränsade i pytteliten utrymme som skolgården eller lekparken som de tycker det är himla tråkigt med samma typ av lekutrustning. Men vi som jobbar uppdrag från kommunen, vi måste följa vissa vägar och ramen. Och det är så svårt att byta sådana normer. Och om vi bara kritiserar det gör ingen skillnad. Eftersom det är inte vi som kan bestämma vad kan finnas i offentliga rummet. Och jag funderar hur kan vi göra någonting åt det. Så jag tycker att vi måste göra någonting. Så borde jag göra en liten hack.
Och om vi tittar på offentliga rummet, det finns massa saker eller signaler som faktiskt hindrar hur vi går eller vad vi får göra. Och det finns massa signaler som säger nej, vi får inte röra så här, vi måste gå rakt fram. Ja. Så jag tycker vi måste ha en liten twist på mindset. Så började jag att ha sådana hack-idéer. Och det handlar om att tillåta mer tillgängliga lekmöjligheter utifrån de saker faktiskt som nu hindrar hur vi rör oss. Och till exempel sådana betongblock eller staket. Och ja, så jag skapar olika föremål som man kan sätta in i sådana befintliga föremål och ändra ordning och funktioner utan att förstöra någonting. Och det är okej att ta bort den. Och ja, och det är tillfälligt. Och det är försöka lyfta möjligheter och frågan. Och när jag testar sådana saker så kan jag också diskutera med barn. Och de tycker det inte är läskigt. Ja. Så jag försöker visa sådana möjligheter eller kapacitet av offentliga rummet. Ja, och det hur jag försöker utmana. Det är självfinansierat projekt. Jag gör den under min fritid. Och, ja. Men jag hoppas det finns möjligheter i framtiden att utveckla. Eller kanske mer människor kunna göra sitt egen lek. Områden själv. Ja. Och det, ja, jag vill säga, när vi jobbar med barn, det handlar ingenting om barnsligt eller gulligt. Vi är superavvånigt. Och barnen själv är också avvånigt. Och det handlar om hur kan vi bygga förhållande mellan människan och platsen. Och det handlar om interaktion och vår rörelsefrihet i offentliga rummet. Ja, en sak. Så de sakerna jag är byggd för att använda, inte bara för att titta på. Jag vill inte vägra här i Form Design Center, men om man får så gärna prova på de sakerna. Ja. Här klämmer vi. Den kvinnoseparatistiska gruppen Boom utövar sedan 2015 aktivism med glaskonsten som medel. Boom kombinerar feministisk praktik med det klassiska hantverket glas. Deras agenda är mångbottnad. De vill att fler ska lära sig hantverket. De vill ta tillbaka produktionen till det lokala. De vill skapa en feministisk plattform och bidra till det svenska kulturarvet. Välkomna fram. Och där finns en liten. Har vi stol gärna? Vi sitter och pratar. Eller ska vi sitta när vi står? Vill vi ska stå? Ja, vi kan stå när vi presenterar. Ja. Ja, vi är 4 av 5 från Boom här idag. Vår 50 medlem Ami Olofsson är i Överkalix och spelar punk. Men vi försöker att hålla fortet. Ja. Och vi är här med vår tacovagn på utställningen också. Där vi redovisar vårt senaste projekt som heter Empowerment, roligt nog. Där vi har byggt en egen mobilglashytta som vi då kan besöka framförallt prioriterade områden. Vi har varit i olika förorter än så länge och visat vad glasblåsning innebär. Och också visa att man själv kan hitta på en massa olika saker och att det går att genomföra, och särskilt om man organiserar sig som vi har gjort.
För vi har ju jobbat ihop i 3 år och insåg ju väldigt snabbt att vi tjänar väldigt, väldigt mycket på att jobba ihop snarare än att tävla med varandra som man ofta gör på konstscenen annars. Men tillsammans så har vi ju 5 gånger resurserna, vi har 5 gånger nätverket och vi kan tillsammans göra i princip vad som helst har vi kommit på. Så, ja. Vilket vi kan man säga... Ska vi, det här funkar lite bättre. Vilket man kan säga, vi märkte också när vi byggde den här glasugnen, att istället för att gå till gubbarna i Småland som ju kan det där med att bygga ugnar, bestämde oss för att stärka oss själva, att ta den makten, ta kontroll över den makten och lära oss hur vi att svetsa och att mura och bygga den själv. Så att det är det handlar om. Det är liksom undertiteln till empowerment är systerskap och självförtroende. Så att vi skaffar oss själv det självförtroendet och det är det som vi hoppas kunna förmedla vidare också på de workshopsen som vi har varit ut på och tänker ge oss ut på fortsatt också. Jag ska berätta lite om boken. Jag vill alltid börja sjunga när jag har en mikrofon. Det ska jag inte göra. Så här ser boken ut. Den är formgiven av Parasto Backman och illustrerad av Emma Rendel. Och i den här boken, Emma Rendel har följt oss under det här projektet när vi har byggt den här mobila glasstudion eller glashyttan. Så det är bilder därifrån. Och sen är det även ett recept på hur man kan bygga sin egen ugn. Ungefär på en kostnad 30 000. Lite glasfiber och metall och lite gasol så kan man, och lite glasskärv. Så kan man bygga en egen liten ugn och blåsa lite glas hemma på gården. Så det receptet finns med här. Så den här boken finns också att köpa i butiken här. Men man får bläddra i den där uppe vid tacoståndet. Ja, vad väl det? Vill du säga gärna? Ja, men jag kan säga att ingen av oss visste ju hur man bygger en ugn, en glasugn. Så vi har ju, ni vet, snubbar som killgissar. Vi har då blivit experter på att tjejgissa. Ja. Ja, det var väl. Mm. Tack. Jag presenterar. Fast de inte är här. Eller vill du göra? Kanske. Ja, gör. Nu har ni hört om utställare som kunde komma hit idag. Men sen var det ju då, vi har ställt ut 8 designpraktiker. Så det är 5 stycken som ni inte har hört än. Så jag ska berätta lite om dem och deras vägnar. Och en av dem som vi ställer ut är Storstolka. Storstolka är ett designföretag i Jokkmokk som med eget varumärke utvecklar och marknadsför produkter med rötter i olika samiska formspråk. Och det här på bilden är grundarna av Storstolka, Idia Lotta Stor och Piera Nila Stolka. Så därifrån kommer namnet också, deras efternamn. Och de skapade sitt företag utifrån en önskan om att kunna tillhandahålla designprodukter som är riktade både till en samisk målgrupp och en vidare marknad. Och de har en grund i den egna hantverkskunskapen och arbetar i gränslandet mellan design, hantverk och DIY. Samtidigt som det har varit väldigt viktigt för dem att just kunna göra den samiska designen kommersiell. Och i utställningen så visar vi exempel på flera av Storstolkas produkter och försöker liksom återskapa en känsla av deras butik och deras arbetsplats. För de har ett väldigt brett sortiment, för de är liksom lite grann som ett minivaruhus där de liksom försöker göra allt som man skulle kunna behöva. Och som de själva kan känna, med ett formspråk som de själva kan känna igen sig i. Och de säger så här: i Sápmi finns en lång och stark tradition inom slöjd, hantverk och konsthantverk. Det finns många skickliga slöjdare, men vi saknade själva ett utbud som inte var haute couture.
Vi samer har inte precis varit bortskämda med design riktad just till oss. Det var något vi ville ändra på. Vi hade önskningar om en massa vardagsprodukter som pratade samiska. Ett litet samiskt minivaruhus där produkterna finns tillgängliga på lager, går att handla i butik och beställa via nätet. I vår butik ska det samiska vara norm, men ingen ska behöva känna sig utanför. Och så säger de, vi såg ett tv-program som handlade om svensk industridesign under 50-talet. Det talades om denna epok som en spännande tid att verka i, där så mycket fortfarande var ogjort. Precis så känner vi idag. Sápmi är fortfarande väldigt mycket ogjort. Skillnaden är väl att vi nu verkar i en tid där allt är uppkopplat och där vi som små entreprenörer från en liten ort som Jokkmokk kan forma vår egen verksamhet med världen som arbetsplats. Mm, det var storstolka. Jag kan väl lägga till att vi tänkte när vi valde att ha med dem i vår utställning att det är liksom just det här att förflytta normen. Så vad är att ta liksom makten över sin tradition eller sin plats eller sina behov och skapa en plats där det är norm, som vi tyckte var spännande med storstolka. Det är jag som ska byta här. Varför är det inte som byter? Och så ska jag tillägga att jag börjar prata norrländska helt plötsligt. För att jag är då född i Sundsvall, så det faller på. Och så har vi Vanessa Fernandez. Och nu har jag fått en text på engelska. Men vi tar och kör på svenska. Vanessa är möbeldesigner och arkitekt. Och hon har jobbat med makt och kontroll. Och försöka liksom dekonstruera och liksom se symboliken i makt och kontroll genom att titta på det ur ett symboliskt perspektiv. Med hjälp av avancerade maskiner, CNC och water jet cutting. Då har hon de maskinerna som hon använder, de är gjorda för att vara väldigt exakta, och exakt det man programmerar in, det är det som kommer ut varenda gång. Men hon har liksom missbrukat maskinerna så att de gör helt okontrollerade saker. Och hon är liksom själva processen, även att ta kontroll över de maskinerna som inte är hennes utan som det är någon tekniker som håller i. Och sen liksom få dem att göra felaktiga saker där de liksom förlorar kontrollen, både maskinerna och de som styr maskinerna. Det ser hon som en liknelse till hur liksom maktstrukturer kan brytas ner. Och just det. Hon har en film som vi kan visa. Thank you.
Och om det är någon som undrar, för jag förstår inte riktigt det här. Men i boken så beskriver hon lite närmare det tekniska bakom det här. Jag kan inte sånt här med de här maskinerna. Sen ställer vi ut tecknaren Catherine Anyango Grünewald. Fel bild. Där är vi henne. Ja, trevligt. Catherine Anyango Grünewald undersöker i sitt arbete hur vi läser koloniala bilder. Och den historiska dokumentationen av dessa händelser. 2010 skapade hon en grafisk tolkning av romanen Mörkrets hjärta. Joseph Conrads exposé över brutaliteten i den belgiska ockupationen av Kongo. Sedan dess försöker hon i sitt arbete finna en mening i fruktansvärda händelser genom teckning och animation. Catherine blir ofta inbjuden att tala om sitt arbete och stå på tre ben i sin praktik. Teckning, föreläsningar och undervisning. Numera på Konstfack i Stockholm. Hon ser undervisning som ett maktutövande och ser det som sitt ansvar att ge studenterna verktyg att ifrågasätta status quo och söka efter berättelser om tid som tidigare inte fått höras. I utställningen så visar vi hennes arbete Last Scene, som är en dokumentation av de sista kända bilderna på en person som har dött en våldsam död. Och de sista bilderna är ofta då en övervakningskamera eller polisfoton. Så hon har gjort animationer av just de här övervakningsfilmerna. Hon säger så här: jag har länge experimenterat med det materiella i teckning och rörlig bild, där jag har använt penna och sudd för att ge en mening till en bild. På senare tid har jag rört mig bort från föreställande bilder, helt enkelt för att innehållet i källorna överväldigade mig. Jag har försökt hantera det här känslomässiga och offentliga störningen genom det sätt som bilderna är tecknade. Jag har bokstavligen stressat pappret tills det har fallit sönder. Det skapar en symbolisk rekonstruktion av en händelse som bär på en annan sanning än den verkliga händelsen. Jag gör teckningarna väldigt arbetsintensivt så att jag lägger mycket tid vid källmaterialet. Det verkar respektfullt och ett sätt för mig att bearbeta mina känslor för händelserna. Jag vill påminna människor om att vart och ett av mina motiv är individer. Inte statistik. Det var Catherine. Oj. Se om den här funkar. Jajamän. Emily Röndahl. Det var
Hon säger så här. Jag tror jag bara säger någonting istället. Emily Röndahl kallar sig själv vävare. Vävande konstnär kallar hon sig själv också. Och hon har, hennes arbete handlar mycket om att fråga sig, vem har rätt att kalla sig någonting? Vem har rätt att kalla sig vävare, konstnär, designer, formgivare? Vem kan ta sig den rätten? Hon är då både vävande konstnär och forskare på HDK i Göteborg. Hon arbetar, det som vi ställer ut är ett arbete där hon samarbetar med vävare från hela världen som hon organiserar via en Facebookgrupp. Och det gör hon genom att hon, det är liksom ingen viktig del i vad de här vävarna har för akademisk bakgrund eller hur de har lärt sig, utan det man samlas runt är själva vävandet. Och de väver en, med en speciell teknik som i Sverige kallas ryaknut och som i Turkiet kallas gordisch knot. Och i större delen av världen kallas antingen gordisch knot eller Turkish knot. Och hon är intresserad just av också det här vad, att det kallas olika saker. Och vi i Sverige tycker att det är en typisk svensk sak med en rya väv. Men i andra delar så är det kanske en typisk turkisk teknik. Då har hon arbetat bland annat med att de, alla deltagarna i workshopen har fått googla på Turkish labor, cotton labor eller textile labor Turkey och så tagit den första bilden som har dykt upp och vävt det motivet. Det vi ställer ut där uppe, det är en del av det projektet där hon har vävt vävt den här Facebookgruppen. Så det är liksom en Facebook-sida som hon har gjort en rya väv av. Ja, så det var Emily Röndahl. Och så har vi Malin Busk. Och hon har skrivit så här. Nu börjar jag fatta, förlåt, jag börjar fatta de här texterna. Lite sent för den sista. Men hon skriver i alla fall direkt till alla er här. Hej, hej! Malin Busk heter jag och befinner mig just nu nere i Ghana där vi tillverkar High on Life. Här samarbetar jag med lokala skräddare, framförallt Rex som är min andra hand och den som ser till att mina idéer och kreationer går från skiss till plagg. Jag är själv värdelös på att sy, men har många idéer. Så när jag kom till Ghana första gången 2012 och såg hur skräddarna jobbar här i sina små ateljéer i vart gathörn såg jag plötsligt en lösning på hur jag skulle kunna förverkliga mina designdrömmar utan att vara utbildad designer, utan att kunna göra CAD-skisser eller mönster och framförallt utan att behöva följa fabrikers krav på minimumorder. Här gör vi varje plagg för sig. I tyger jag köper på marknaden eller får tillverkade åt oss. Jag gör skisser och samlar inspirationsbilder eller detaljer på, från egna plagg som jag visar för Rex. Som sen funderar ut konstruktion, klipper på frihand och syr upp plagget i vår hemateljé i Kokrobite utanför Accra. Det hela görs med glädje och skapar lust, oftast till musik. Och ibland med spontandans. Jag mår själv ofta illa när jag ser reportage efter reportage från fabrikerna där de stora kedjorna massproducerar och hur sömmerskor sliter och jobbar för slavlöner med att sy enstaka plagg, delar av plagg som de kanske aldrig ens får se färdiga. Allt under enorm stress och press. Och med en lön som sen inte ens går att leva på. Så meningslöst. Som utbildad textilekonom var det ju egentligen det jag skulle jobba med. Att hitta så billig produktion som möjligt åt de stora kedjorna så de kan spruta ut sitt slit- och slängplagg.
Jag hade visserligen haft en bra lön då. Så är ju inte riktigt läget nu. Men jag hade inte haft ett rent samvete och jag hade inte haft egen makt. Alltså, det är så himla fint här. Tack mamma och pappa för att ni alltid stöttar när det krisar.